Hallå gott folk och välkomna till en lite random video. Och det är alltså en paketöppning reaktion eller pack opening reactions. Som det heter Math, HD Gamer om ni inte vet om det. Har jag gjort lite sån här video, jag tänkte göra en för jag har inte hittat den på svenska. Och tänkte jag, det kan väl jag göra då. Så, jag tror ni vet vad det är så jag tänker bara köra igång det här. Några i alla fall tänkte jag öppna idag så vi får väl se nu då, kom igen nu. Eller kör vi? Vi hoppar inte över den här gången. Det kanske hjälpte tur och... Sergio! Nej! Skojar du med mig för typ 3 dagar sedan? Då hade det där varit blått kort. Kan du kicka? Nu ska vi trolla Samuel och Jakob att jag får Neymar. Samuel, ser du vilken färg jag hade på tröjan? Samma pack. Cool. Boom. Aguero! Jag fick Aguero! Wow! Jag snar på mammas liv, jag fick Aguero! Ja, vi tror det. Det är inget speciellt. Ingen har sagt något. Wow! Jag skiter i vilket. Fattar ni vad king det var för Aguero i pack? Så, ingen sa något. Jo, jag skojar inte. Nej. Vi provar så får vi se. Jag måste ta foto på det. Det där ska vi ju hämta ut såklart. Gratis guldpaket. Kom igen nu. Det är Messi. Messi svik mig aldrig. Jag tänker kolla. Jag vill se Neymar. Kom igen nu. Bale! Gareth Bale! Jävla Gareth Bale! Du måste skoja med mig! Åh jävla helvete! Gareth Bale, vilken jävla känsla jag har. Åh fy fan i helvete. Okej, det kommer ut på mitt Twitter nu. Gareth Bale. Åh, det är det sjukaste jag någonsin varit med om. Åh, jag vet inte hur mycket jag går för. Åh fy. Nej, vad säger jag? Har jag sagt 6 sista packen? Det är ju 4 pack kvar. Jag vet inte hur det går med matten egentligen. Kommer nästa pack, provar vi. Kom igen. Lewandowski i form! Lewandowski team of the week! Min packlack är galen! Nej, det är inte rättvist. Lewandowski team of the week! Det är helt jävla galet! Han som skriver till mig är faktiskt med i ett skamskt Skype-samtal som över. Jag fick Lewandowski team of the week. Alltså nej, vad sjukt det är. Lewandowski team of the week. Nyss fått Bale, nu får jag Lewandowski team of the week. Jag svär på allt, alltså jag, oj, jävlar. Sjukaste jag någonsin har varit med om. Alltså jag förstår inte min packlack. Varför får jag som packlack? Tjena! Vi kör dit, håll mig i handen, vi kollar inte. Om ni gillade videon ska ni såklart trycka på gilla-knappen och skriv om ni tycker jag ska fortsätta med det här. Det här var bara en liten random grej som jag bara provade. Om ni gillade det och tycker jag ska göra det i framtiden så får ni gärna skriva det i kommentarerna. Tack för mig, ha det bra.